rosen och fortsätter med barnet. Vi vill förmedla vår känsla av att i en tid av oro och barn på flykt skänka hopp och en trygghet och kärlek. Juletidens frid, litet hjärta gav. På nytt född kärlek, juletidens förtröstan, litet hjärta gav. Advent betyder ankomst, ankomst av ett liv. Livet skänker glädje, glädjen i ett barn. Livets gryning, ett löfte om frid, en evig kärlek som du tar vid. I tid av oro, i juletid får barnet en fridfull hand. I tid av oro, med kärlek, alla önskar barnet en fridfull hand. I en tid av kaos och oro, med många barn på flykt, vill vi ge er av kärlek.